Tjena allihopa, Nico här på Nico TV och serien Tävla med Nico. Varje fredag lottar ut ett eller flera spel till er tittare på min kanal. Och denna vecka tänkte jag köra rakt in på med spelet Mirror's Edge. Detta action parkour first person shooter aktiga spelet som är helt fantastiskt faktiskt. Detta DICE, en av de bättre spelen anser jag i den här genren. Så att nu har du chansen att vinna två olika denna fredag den 13. Eller ja, tävlingen avslutas på söndag så att fler har chansen att tävla. Så att det inte bara ger fåtalet personer chans under den fredag, utan jag ger er lördag och jag ger er nästan hela söndagen också på er att svara rätt. Så att svaret, jag kommer ställa en fråga här alldeles strax, så det kommer du kunna skriva i kommentarerna. Och vill ni ha andra nyheter och allting så gå in på min Facebook-page. Den finns i beskrivningen nedanför. De senaste uppdateringarna och hur det kommer bli med klipp och allting det där. Sak samma. Denna Lucia ska vi köra en tävling nu. Och frågan är då i Nico och Nicklar avsnitt 1. Klippet är uppe igår. Flera säkert sett innan. Så möter vi en av de äldre karaktärerna i slutet av klippet. Kanske inte ska säga slutet av klippet. För kommer alla bara spola dit, sak samma. Vem är karaktären och vad heter han? Kommentera nedanför för att vara med och tävla om att vinna. Jag kommer utse båda vinnarna på söndag. Ni får era nycklar skickade via mail, alltså det här till PC. Så att yes, vi ses snart igen. Ha det bra allihopa. Nico out!